Ser att han har fått en liten lucka till de bakomvarande och då attackerar Kirves Niemi och tänker sig väl då att gå upp och täppa till den där luckan. Och var är svensken någonstans? Vi såg honom inte i bilden. Var är Fredriksson? Nu kommer man alltså in på vallen inne i skidstadion och nu ska jag knäppa ett avstånd mellan ledande Sivertsen och Mattias Fredriksson. Och det är inte riktigt bra, det är 100 meter och det är i tid just nu, 10 sekunder. Och där faller nästan Sivertsen. Och Kirvis har problem, det är tydligen någon torr snöfläck där uppe där de springer runt i kurvan. Ja, det är ju en mardrömssituation för Mattias Fredriksson, alltså den som har mest bakhåll till fältet och har en sämst glid dessutom. Det är absolut det sämsta man kan få uppleva i en gemensam start. Ja, han tappar nu meter för meter, knäpper klockan där, ja det är 10 sekunder. Men det som är riktigt oroväckande är ju att det är så tidigt i loppet än och några av de här, nu kör ju Sture Sivertsen hårt, men många av dem har mer att köra medan Mattias naturligtvis ger allt för att täppa till den här luckan nu. Han går på max och de andra kan ha lite kvar att köra med. Och Kirves Niemi är uppe på andra plats och försöker haka på den bortflyende norrmannen. Kanadensan Farley gör ju ett kanonlopp. Här ser vi att Kirves Niemi nu är uppe i rygg på Sivertsen, upp mot 3,6 kilometer. Och först där nere skymtar vi svenske Fredriksson. Och där startar vi klockan, nu ska vi se om det är mer än 10 sekunder. Där är italienaren. Och lag 6 är alltså Ryssland. Och först, och nu har han tappat ytterligare några sekunder. Där, 12-13 sekunder efter nu, han tappar meter för meter. Österrike går i kull. Österrike faller om kull. Det är Markus Gandler som trasslar in sig. Och först där kommer lag nummer 7. Det är Tyskland med Bellman. Det skulle hinna med och sen skulle få lite trubbel att passera andra åkare. Men det har han ju klarat på ett mycket fint sätt. Och nu är åkarna på väg in i skidstadion. Snart är 5 kilometer avverkade. Och det ser alltså inte alls bra ut för det svenska laget i nuläget. Möt jublet, möt stämningen på Grönåsen. Jag tror aldrig jag har upplevt något liknande på en skidarena. Det här är ett världsrekord i sig i jubel. Och det blir ju inte sämre förstås av att det är norskt i täten. Här kommer Fredriksson in. 18 sekunder. Han tappar alltså. Hela tiden tappar Mattias Fredriksson mark. Tappar upp för, tappar ut för. Och det är till synes dåliga skidor i första hand som påverkar det här resultatet. Det enda som möjligtvis man kan vända till något positivt i Sverige nu, det är att Jordi Dechent har fått släppa Norge och Finland, vilket gör att Sverige kan få lite närmare upp till medaljplats i småningom. Han får inte hänga med Sture Sivertsen och Harvik Eriksson med hela nästa runda. Ska vi se då. Där passerar italienaren. Och då är svensken 90 meter efter italienaren. Närmar sig faktiskt de två tätkararna just nu. 21 sekunder får vi på Fredriksson. 21 sekunder efter 5 kilometer. Säg något, Niklas. Jag var i den här situationen själv en gång och var det hände väl, så att jag vet hur det känns. Och förhoppningsvis så drabbas han inte av panik nu, utan han försöker åka sitt eget lopp tillbaka. Och det får inte bli för mycket. Snart 6 kilometer med norrmannen och med finländaren. Ja, Kirves Niemis uppgift är ju förstås på första sträckan att ligga där han ligger, att inte släppa iväg Sivertsen. Och här ser vi nu att italienaren börjar sacka. Ja, det var 4 sekunder nere vid varvningen och nu är det alltså 12. Och Shepikov tar in på italienaren men tappar på Sivertsen. Och hur mycket har då Sverige förlorat från varvning och hit upp? Ja, ni ser ju själva att det har tickat iväg ytterligare sekunder. Det var 21 nere vid varvningen. Titta, det rinner iväg. Nu är det nästan 30 sekunder. 9 sekunder på en kilometer. Ja, det är en tendens till det. Jag tror att Kirvis kommer att ha kontakt.
Men när Kirvesnim ligger efter Sivertsen i spåret så ska han egentligen vara alldeles upp i rygg på honom. Nästan får resa sig upp och bromsa lite om de har likartat glid. Så Sivertsen har väldigt fina skidor. Norge har ju till dessa världsmästerskap satsat otroliga resurser på just det här med vallningen. Ja, de har haft någon kille här som har varit i Trondheim, hållit på att testa olika vallar och olika förhållanden i stort sett under hela vintern, även under fjolårsvintern. Men jag tycker att vi har så rutinerat vallateam i Sverige också, så det här ska vi klara av. Ja, ni ser att Sivertsen glider ifrån mer och mer. Det skiljer i tid 2.02 mellan de två i meter ungefär 30-35. Det upptäcker ju Sivertsen nu när han vänder sig om. Ska han få den där lilla luckan som kan vara så viktig till finländaren? Eller ska han trippa i kapp nu när det bär upp för igen Kirvesniemi? Ja, det är 3 sekunder som skiljer. Han ser nu att han har fått avståndet och Kirmes tar i så det knakar för att inte släppa ifrån sig norrmannen. Här har vi Fredriksson. Oj, han är så långt efter så. Han har tappat ytterligare. Och man ser på Fredrikssons skidor när han kommer in här att det glider inte speciellt bra. Nej, det är nog så hjälplöst som man kan vara som skidåkare att ha dåligt glid. Det går inte att jobba i kappen som har ett bättre glid. Det är bara att lida och så göra det man kan uppför. Det är bortemot 40 sekunder. Ja, det är mer än 40 sekunder nu. 42 sekunder. Och Kirvesniemi har tappat mycket mark på slutet. Oj. Han är nästan 200 meter efter. En fantastisk avslutning som Sivertsen gör här. Ja, det är det. Han åker ju väldigt bra, men han har väldigt bra skidor också. Han får ju, för varje utförsbacke så får han ju några sekunder till på de bakom. Finland kommer att vara 20-tal sekunder. Ja, det är mer nu. Efter minst. Och här kommer alltså Sture Sivertsen efter en fantastisk startsträcka på fantastiska skidor. Och lämnar nu över ansvaret till Erling Jevne. Han gör det där. Norge leder efter första sträckan. Storfavoriterna Norge. Tyvärr så har Sverige tappat ytterligare nu. Ja, det blir väl den där minuten om inte mer in emot växlingen. Huga mig. Och ni ser att det är en trött, sliten Kirvesniemi som här kommer in för första växlingen. Det ser man på hans allt mer lutande huvud. Och över för Finland. Oj, vad han har tappat. Titta, ni ser på klockan. Han är oerhört trött här, Kirvesniemi. 30 sekunder efter går Finland ut och för Finland alltså Mika Myllylä. De Kent har gjort en bra avslutning. Italien ut som trea. Och där sticker Silvio Fauner ut. Och så kommer ryssarna med Kärnys på andra sträckan. Estland växlade. Det är massor av lag som växlar. Och ni ser nu att det blir den där minuten som vi befarade. Det blir den där minuten. För först nu så sticker Anders Bergström iväg på andra sträckan för Sverige. Ja, det var inte kul att se. Fredriksson, trött och deprimerad, knästående nere på skidstadion. Och vi får väl höra vad Fredriksson själv har att säga om en liten stund.